aldrig, man kan inte urskilja. Ja, du ser allt, men du ser inte ögonen. Inte. Leta. Nalle. Leta. Sök. Nej. Nu får han använda huvudet. Näst doja, dit är vi inte av det. Ja, han måste ju avpassa mig. Du har Kent och Erika var här också. Det kan ge sig aldrig. Jag kan hålla på hur mycket som helst. Man måste ta den på vinden. Upp och leta. Nej, han har inte hittat. Sök! Sök med! Nalle! Sök! Nu vet du han, det tränar han på ett halv. Sök! Han har hittat den. Ja, vad duktig kille! Han hittar den. Otroligt. Ja, vad duktig kille! Ja, vad duktig kille! Gå till mamma då. Nej, jag har inget. Vad det är inte bra. Ja, han ja, nej. Ja, det är otroligt att han kunde hitta.